Nu går brandlarmet. Nej, det var mikron bara. Gillikan garni. Gillikan garni. Det är gött, vet du. Bränner på bra i pröten, vet du, när man är säkrare några dagar i rad. Jo, men så får det bli nu när man har sina glansdagar efter semestern, vet du. Ja, då är man ju inte miljonär när man säger så. Men det är för övrigt miljonär. Någon som vill vara med och dela? Ja, på livet. Jag är miljonär på livet. Pengar är bara bonus på ett bra mående. Ja, och hur bra mående då? Skit i det nu så lever du längre. Så kan det vara. Här står den. Härligheten. Nu ser jag. Oj, oj, oj. Med ris också. Tjalla kakaka. Ah, vad varmt det var. Chili con carne med ris. Mm, inte så jävla tråkigt. Hör du, din lilla gräshoppa. Gud, vad varmt det var! Och bränna ryggen av mig. Jag bara ryggen, nej. Nej, men fy fan. Jag ser så lugnt, jag kan äta. Jag är så trasigt trött idag bara, vet du. Jag kan ju tro att man har varit ute och svängt runt, men det har jag inte. Men jag tror att det kan ha med kosthållningen att göra. Igår käkade jag gröt till frukost. Sen käkade jag thai-mat i och för sig. Det är ju ganska bra. Och så tog jag till det en sandwichglass, sen Snickers och en Mars och någon bargrej. Så fick jag även käka mackor och avsluta med chips. Chips, sa det dig. Chips, chips, chips. Jag har käkat tre dagar rad för övrigt. Sån är jag, sån är jag. Hur är du? Så kan det vara lite. Nej, men så sätter jag mig till bords så kan vi höras sen efteråt när jag sitter på muggen. Den är slut.